Välkommen till KVGs verktygslåda för lärande kompetens. Förstå uppgiften analys. Det här verktyget är, precis som det låter, kopplat till den första fasen i skapandeprocessen. Att förstå uppgiften fasen. Förstå uppgiften analysen. Den handlar om att vi ska skapa oss en översikt av ämnet eller uppgiften eller momentet. Och det lägger grund för våra möjligheter att planera och få kontroll på vårt arbete. Analysen utgår ifrån någonting som kallas för undervisningskonstens grundfrågor. Och ofta brukar lärarna hjälpa eleverna i besvarandet av dessa. Det vill säga att de gör analysen i helklass i början av ett nytt moment. Men tanken är att vi ska lära oss att göra den även på egen hand. Analysen består då av följande frågor. Vad är det jag ska arbeta med och lära mig? På den här första frågan så brukar läraren ge eleverna svaret, då eleverna oftast inte har de förkunskaper som behövs. Jag exemplifierar från ett ämne som heter entreprenörskap. Jag ska lära mig om vad entreprenörskap är och hur det påverkar samhället på olika nivåer. Det är en enkel och tydlig mening som lyfter fram kärnan i betygskriterierna. Fråga 2. Varför ska jag lära mig det? Det här är en fråga som eleverna kan och bör bidra mest till och som vi ofta ställer oss och läraren. Vi kan börja med att tänka efter själva och sen så vänder vi oss till några kamrater och sist så besvarar vi frågan i hel klass. Och kom gärna på flera olika svar. Fråga 3. Hur ska jag lära mig det? Här listar vi olika metoder som vi kommer att använda oss av för att närma oss ämnet. Föreläsning, anteckningar, grupparbete, läsa i litteraturen och så vidare. Fråga 4. Hur examineras arbetet eller redovisas lärandearbetet? Ta reda på vilken form av examination vi kommer att använda oss av. Fråga 5. När ska arbetet vara färdigt? Ta reda på inlämnings- eller presentations- eller provdatum. Nästa moment i förstå uppgiften analysen, det är att vi skriver in frågorna och svaren i ett planeringsdokument. Exempelvis då protokoll för att följa skapandeprocessen. Det är bra om det är ett delat dokument som läraren kan kolla av för att korrigera eventuella missuppfattningar av uppgiften. När vi har besvarat ovanstående då 5 frågor avslutar vi med att göra en tidsplanering. Utifrån min analys, när ska jag vara färdig med stoffsamlarfasen? Skriv ett exakt datum. Ordningsfasen, skriv ett exakt datum. Produktionsfasen, skriv ett datum. Och bearbetningsfasen. Skriv ett datum. Att inledningsvis gå igenom det här överblicksteget, det svarar mot vårt behov av kompetens, vilket är centralt för att vi ska kunna känna oss motiverade att arbeta.